Välkommen till Morningstar. Kolla, jag är mitt ute i skogen idag. Det är härligt. Kolla, ska du se, det är jättefint. Här finns en sjö och en liten stig man kan gå på här. Men nu ska jag gå mitt in i skogen här. Så tänkte jag visa dig. Ska jag få se. När jag var liten, då var jag här varje sommar. För det är, nu är jag på torpet, kallar vi det. Här, min mamma och pappa, de köpte det här stället när vi var små. Innan jag föddes till och med. Men mina stora syskon bodde ju här när de var, innan jag var född och så. Och här har vi varit varje sommar. Du ska få se. Vad fint det är. Långt där borta ser man huset. Men fast när jag var liten, det var en granskog här. Men den har vi sågat ner. Och så alla de här stora träden vuxit upp sen. Men vi ser, och kolla här. Här är en stock, den kanske man kan gå på. Det var svårt. Där är huset där bakom. Vi ska se om vi kan komma dit. Ska du få se hur det ser ut. Ja, här, och här du måste få se flygplanet. Kolla här. Här ska du få se flygplanet. Det har alla åkt i, alla. Alla som kommer ut för att åka det, om man inte är för tung förstås. Kolla här, vi ska gå runt det. Ska du få se. Här är häftigt att flyga det här. Fast det är mest små barn som gillar det. Ser du, vi ska se om vi kan få fart på det. Det är som en gunga så här. Som hänger upp i trädet. Så. Fint. Här är våra torp. Och där står min mamma och plockar någonting i landet. Och så är sjön här nere. Och en tennisplan. Visst är det fint? Vi kan gå ner till sjön men jag får se hur det ser ut. Jättehärligt. Här kan man spela volleyboll idag. I år menar jag. För det har varit tennisplan här. Här ska du se. Här får man gå försiktigt. För här finns det en orm som bor. Här i buskarna där. Men nu går vi ner här ska du få se. Här ligger båten. Och så ut på bryggan här. Visst är det fint? Vi går ut här ska du få se. Jag vågar inte titta in i kameran nu för då kanske jag ramlar. Här ska du se. Ja, där är det med bada där borta. Här är våra sommarställe. Visst är det fint? Visst är det där? Här har vi haft väldigt roligt när jag varit liten. Och när våra barn var små var vi här också. Och nu är de ganska stora våra barn så nu får jag åka hit själv. Och idag hjälper vi farfar eller min pappa och greja. För det är roligt när man kan hjälpa andra, eller hur? Och se, så minns man också väldigt roligt hur det var när man var liten och var här. Och man åkte lådbil och vi byggde flottar och massa olika grejer. Och där borta sitter, här är våran badbrygga. Där sitter Elin, jag vet inte om hon ska bada faktiskt. Ja, visst är det här lite Guds natur? Jättefint, nu ska vi zooma ut här lite grann. Aj, fel håll. Så, härligt. Ha nu en riktigt bra dag. Vi ses imorgon igen. Hej då!